All lov, pris och tacksamhet tillkommer Allah subhanahu wa ta'ala. Vi tackar honom, ber honom om förlåtelse och ber honom om hjälp. Jag vittnar att det inte finns någon gudom värd dyrkan utom Allah subhanahu wa ta'ala. Och jag vittnar att profeten Muhammad sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam är hans tjänare och hans sändebud. Jag vittnar att profeten Muhammad sallallahu alaihi wa sallam har överlämnat budskapet till oss i sitt klara vita sken. Den enda individ som vilseleder från den är den som är vilseledd, medan den som Allah subhanahu wa ta'ala väljer att vägleda kan absolut ingen vilseleda. Vi ber Allah subhanahu wa ta'ala att vägleda oss till det rätta och hålla oss på den raka vägen och vara till hjälp till oss för att vara bättre och godare muslimer. Mina dyrbara syskon, förra veckan vi tog upp, jag brukar kalla det för den absolut viktigaste ämne. Det är grunden. Vi tar upp grunden för våra beteende. Vi tar upp det som vi saknar. Vi tar upp kärleken till profeten Muhammad sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam. Här har vi ett annat fel som vi kommer att ta upp inshallah. Kärleken till profeten Muhammad sallallahu alaihi wa alaihi wa sallam är grunden till allt och lösningen till allt. Säg vad du vill, det är så. När vi älskar honom, lyder honom, följer honom, gör som han säger, gör som han vill, kommer vi lyckas i detta liv och i det nästkommande liv hos Allah subhanahu wa ta'ala. Vi kommer möta Allah subhanahu wa ta'ala lyckliga. Annars, vi kommer till Allah subhanahu wa ta'ala. Vad är det vi har med oss? Vad är det vi har i bagaget? Vem är vi i jämförelse med Umar ibn al-Khattab som har offrat och offrat sitt liv och försvarat profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Vem är vi i jämförelse med Abu Bakr som var sanningsärlig och trodde på profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Vem är vi i jämförelse med Khadija radiyallahu anha wa ardaha? Vem är vi i jämförelse med Anas som har betjänat profeten? Vem är vi i jämförelse med Khalid ibn al-Walid, Uthman som offrade sina pengar? Vi är inget. Vi är inget. Vi har inte gjort någonting. Vi har inte bråkat om profeten. Vi har inte försvarat profeten. Vi har inte stått gentemot våra föräldrar för profetens skull. Så vad är det vi kan ha med oss i bagaget när vi möter profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Vad är det vi kan ha? Kärleken till honom. Lydnaden till honom. Att följa honom. Att implementera hans ord. Att göra som han säger. Det är det. Det är det som vi har. Yani den enda önskan som vi har är att profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam skulle göra dua till Allah subhanahu wa ta'ala för vår skull. Och han kommer göra för muslimernas skull. Men den kommer inträffa eller påträffa de som har lytt och följt honom sallallahu alaihi wasallam. För att det finns änglar som vet vad vi har gjort. Änglarna kommer att putta iväg alla de människorna som inte har varit i lydnad till profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Och han säger ummati, ummati, mitt folk. Och de säger du vet inte vad de har gjort efter dig. Lydnaden till honom fortsätter vi med idag. Och det är lydnaden att göra så som han vill i den återkommande högtiden som vi har. Vad är den återkommande högtiden? Det är fredagen. Det finns en viss etikett man måste följa. Gällande fredag. Fredag är en speciell dag. Vilket jag inte såg på den arabiska delen. Allah subhanahu wa ta'ala har vilselett bort judarna från fredagen så fick de lördag. Och kristna ifrån fredagen så fick de söndag. Och så säger profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sen kom vi, den sista nationen, men den första nationen. Och så fick vi den dagen, vilket är fredagen. Fredagen då Allah subhanahu wa ta'ala skapade Adam alaihi salam i paradiset. Fredagen är den dag som Allah subhanahu wa ta'ala lät allt inträffa. Fredagen är en dag som domedagen kommer att äga rum. Förställ dig, min ärade bror, på domedagen hur vårt tillstånd kommer att vara. Förställ dig, min ärade bror, djuren. Alla djur, en gång till, va? Alla djur, torsdag kväll, väntar de. När de ser att solen håller på att gå upp, då vet de att domedagen kommer inte att inträffa. Då får de den här kunskapen att då har vi en vecka till. Allahu Akbar. Det är den här dagen som Allah subhanahu wa ta'ala lät en hel sura i Koranen som heter suratul jumu'ah, kapitlet om fredagen. I vers 9 säger Allah subhanahu wa ta'ala: Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'. O troende, om
kallelsen för fredagsbönen äger rum, så ska ni vända er till moskén. Låt bli all handel. Handel är inte haram. Brorsan, du har 7 dagar i veckan minus 2 timmar. Kan inte du ägna 2 timmar för Allah subhanahu wa ta'ala? Och nu har jag överdrivit med tiden också. Wallahi, nu för tiden vi kommer in i moskén, det första som de säger, vilket moské man än går, kommer man hit, hamnar man i Falkenberg, hamnar man i Göteborg, hamnar man i Malmö, hamnar man i Helsingborg, Landskrona, det första, sheikh, snälla, snälla, inte mer än 30 minuter. Wallahi, ibland säger de 20 minuter. Ja, nu vad är detta? Har inte vi tid att lägga mer än en halvtimme för Allah subhanahu wa ta'ala? Är det frugan som ska handla? Så har vi tid att vara med henne 1 timme och 2 timmar och 3 timmar. Annars får man sova på soffan. Det är om man får soffan också. Vad är det för tid vi har hamnat i? Fredagen är den högtiden som vi samlas. Tänk den dagen du kommer in till moskén. Du samlas med dina syskon. Du samlas med dina bröder. Du hälsar på var och en du känner eller inte känner. Som profeten Muhammad s.a.w. säger: "Wa alqi salama ala man araft wa man la ta'raf." Hälsa på dem du känner och dem du inte känner. När du skakar hand så rinner det bort synder från dig. Du får belöning av Allah subhanahu wa ta'ala. Du har ett leende gentemot din broder. Det är också sadaqa, det är belöning. Yani bara det här är väldigt mycket. Profeten Muhammad s.a.w. om vi älskar honom sallallahu alaihi wasallam, så gör vi som han säger. Vad är det han vill av oss? Han har lagt upp lite etikett för oss. Vissa principer som vi ska göra. Fredagen, mina dyrbara syskon, börjar egentligen efter fajrbönen. Ja, det är många kanske som inte vet när fajrbönen äger rum. Fajrbönen innan solen går upp, när man väl, och det är så sahaba gjorde. Fajrbönen, de var i moskén för fajr. När det var klart, de gick hem, duschade för fredagen och kom tillbaka till moskén direkt. Mashallah, de satt i moskén och väntade. Varför väntade de? För att profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han säger: "Wantizaru as-salati ba'da as-salat, fadhalikum rubat, fadhalikum rubat, fadhalikum rubat." Att vänta på bönen efter bönen, det är den här stora belöningen som man får precis om man vakar muslimernas gräns. Och han sa det 3 gånger. 3 gånger sa han det. Så man får belöning. Belöningen tickar på deras konto. Så de gick hem, tvättade sig. Och så kom de till moskén och gjorde sig redo, satt och läste Koranen, bad till Allah subhanahu wa ta'ala vad de kunde be och vad de hade möjlighet att be, och läste Koranen, störde inte någon annan. Subhanallah. Så det är det vi ska göra, mina dyrbara syskon. Nummer 1, vi ska se till att vakna tidigt, duscha tidigt, förbereda oss tidigt, parfymera oss, göra oss fina och vackra. För att vi har ett möte med Allah subhanahu wa ta'ala. Vi har ett möte. Vi kommer inte till Allahs hem. Vi kommer inte till Allahs hem. Ska vi komma till Allahs hem halvsmutsiga, för att inte någon ska ta åt sig. Och vad jag menar med halvsmutsiga, mashallah, barnen har läckt lite mat på jackan. Eller man har sina smutsiga arbetskläder för att man ska 2 timmar efter jumma gå till jobb. Eller man kanske, vad som helst. Nu säger jag inte att man inte får lov att ha arbetskläder om man absolut kommer från jobbet hit. Men det är de som gör det medvetet av lathet. Så att vi måste göra oss vackra. Och ett av de största misstagen som muslimerna gör runt om hela världen. Vad är det de gör? En gång i veckan på fredagar står de framför spegel och rakar av skägget helt och hållet. Så det blänker, subhanallah. Så om du tittar på ett litet barns rumpa. Förlåt, jag säger precis det som finns i hjärtat. Om du tittar på ett barns rumpa och så tittar du på skägget på honom, det finns ingen skillnad. De är lika mjuka bägge två. Varför? Det är fredag, brorsan, det är fredag. Vi måste vara vackra. Ljug lite till, brorsan, ljug lite till. Det är regeringen hemma som har bett dig om det. Det är inte för att det är fredag. Det är inte för att du gör det för att du ska vara fin för fredagen. Vill du vara fin till fredagen, så låt skägget vara. Låt den bara växa och växa. I lydnad till profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Det är där det ska vara. Det är ett misstag.
Vi gör oss inte vackra, vi gör oss inte sköna, vi kommer till moskén till vilket utseende som helst. Vi springer till moskén, vi kommer med bilar, och det här är ett stort problem i Sverige. Vi kör våra bilar ända fram till moskén, parkerar dem på cykelbanan och ställer dem utanför. Och vi bryr oss inte vad människorna som ska cykla förbi, hur de kommer förbi, vad är det som händer. Klarar de sig? Klarar de inte sig? Vad är det de säger? Akhi, de är kuffar. Vilket kuffar? Profeten Muhammad s.a.w. han behandlade kuffar likadant som han behandlade muslimer. Så vad är det du snackar om? Vad är det du säger? Och sen de som gör såna här misstag, för det mesta så är det de som har kommit alldeles för sent till fredag. Och jag vill bara säga en sak, och jag vill inte skrämma någon. Kommer man efter att imamen har gått upp och börjat säga, även om han säger inna ordet, det första ordet inna, inna alhamdulillah, khutba til haja. Även om han kom bara säger inna och du kom in i moskén efter detta, det är för sent. Du har missat din jumma. Så varför ska du, när du har missat din jumma i den här största belöning, så varför ska du ställa till problem utanför moskén? Det är också ett annat problem. Så att mina dyrbara syskon, det här är planering. Precis som du planerar att gå ut och handla med frun. Annars, som vi sa innan, blir det soffan om du får soffan. Det är kanske äldsta sonen som får soffan, och så får du gå ner till källaren. Det är så. Om som du planerar att fixa saker och ting med frun. Och det är perfekt. Du ska ta hand om din fru. Men samtidigt, du ska göra det som Allah och profeten Muhammad s.a.w. har beordrat dig. Precis som du planerar det andra, planera din fredag. Duscha i tid, fixa dig själv i tid, ha de bästa kläderna i tid. Redan på torsdag kväll kan du stryka din jalabia, kan du stryka din kostym, kan du stryka dina kläder. Redan på fredag kväll, ta fram vad du ska ha på dig, ta fram parfymen, visa barnen vad du gör så att du lär dem. Du kommer till moskén tidigt, du parfymerar dig, du luktar gott. Du kommer in till moskén. Bröder, om det är lite ont om plats kanske ni kan, jag vet Ahmed, om du kan fixa plats till bröderna där. Så, du kommer gå till moskén, du kommer i tid, du kan fixa det på ett eller annat sätt, inshallah du är vinnare. Så när du kommer in till moskén, det är många som kommer, mashallah, de har väldigt korta byxor. Byxor som hänger där på rumpan. Och vad är det de har under till? Björn Borg-boxer. De ska synas, alla ska säga att jag har Björn Borg. Brorsan, det är med din kärna, det kostar ingenting nu för tiden. Så vad är det du ska visa? Och så kommer man in till moskén och man ska bara ställa sig och göra Allahu Akbar framför sig. Mashallah, man ser en rejäl köttbit. Man vet inte om man ska säga A'udhu billahi minash shaitanir rajim, eller om man ska säga Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Och ni får tolka det som ni vill. Mina dyrbara syskon, det har gått för långt. Det har gått för långt. Eller så kommer vi in till moskén och så börjar vi hälsa på varandra. Mashallah, det är den enda stunden som man har. Imamen talar där och de bara sitter där och skakar hand med 10-15 personer. Eller precis det som hände. Vi stänger inte av mobiltelefonerna. Varför? Ja, det är ett viktigt samtal som jag kommer få. Är det någon som är viktigare än Allah? Vad är det som är viktigt samtal? Vad är det du kommer missa? Har de på ljudlös? Du ser att Nisse har ringt. Och sen för det andra, Nisse ringer och du är i moskén, kommer du svara? Svaret är nej. Men varför har ljudet på? Varför? Ja, nu vill jag ta det lugnt för att alla kan glömma. Visst, man kan glömma en gång. Men wallahi, jag har varit i moskéer. Wallahi, jag har varit i moskéer. Det är samma person som ringer vartenda vecka. Vecka efter vecka. Det känns att, ja, förlåt mig, hans fru vill kolla, är han verkligen i moskén eller vad är han? Jag förstår inte principen nu för tiden. Vi har ingenting för Allah subhanahu wa ta'ala. Vi kommer in till moskén. Vi ska vara välklädda och täckta. Vi har aura från knät eller under knät upp till navel. Det ska vara täckt. Så jag kommer in till moskén och ska be två rakat. Jag ser mashallah vad jag ser framför mig. Och vad ska man göra? Ska man stänga sina ögon? Eller ska man titta? Eller vad är det man ska göra? Vad är meningen? Varför visar du den delen för andra? Vad är meningen? Vad är meningen att inte parfymera sig? Vad är meningen att knuffa någon annan? Vad är meningen att gå och hälsa på alla andra? Brorsan, vill du hälsa, vänta på dem utanför och hälsa på dem. Men vad är det vi gör? Ett annat misstag.
Vad är det vi gör efter jumma? Så fort imamen säger assalamu alaikum wa rahmatullah, när han säger assalam från den andra, då springer man mot dörren. Vad är detta? Det är den första salam är plikt, den andra salam är sunna, så jag kan lämna den direkt, mashallah. Han blir helt plötsligt faqih. Helt plötsligt är han kunnig i religionen. Och så ska han göra allt detta. Han har bråttom. Han vill inte vara kvar. Han vill bara att minuterna ska ticka. Och han ska lämna moskén och så är det färdigt. Och så vill vi att Allah subhanahu wa ta'ala ska underlätta för oss. Vi har många saker som vi brister i. Många saker som vi brister i. Bortsett från felaktigheterna i bönerna, subhanallah. Och den behöver 10 khutbah och inte en khutbah. Yani du ser en som ber och Allah, han böjer inte sig i 90 grader som man ska. Du ser att han inte står upp. Det är knappt att han går ner till rukur. Det är knappt tills han går upp igen. Och så går han ner. Wallahi, jag har till och med sett att de är från rukur. Går ner till sujud. Yani han har bråttom, mashallah. Express. Vi är 2021. Allt ska gå fort. Allt ska gå fort. Han ska gå i hastighet med USB. Först var det USB 1 och sen USB 2 och sen är det USB 3 och nu är det USB C. Han vill gå i hastighet med denna. Han tror att det ska gälla bönen också. Wallahi, yani, vi behöver vara försiktiga. Det här är religion. Religion har en viss mall och vi ska följa den här mallen. Och för att vara vinnare i detta liv och i det nästkommande liv hos Allah subhanahu wa ta'ala, så sammanfattar vi inshallah detta på fredag. Vakna tidigt, duscha tidigt, fixa dina kläder, ha de bästa kläderna på dig, kom gående till moskén, kom gående, försök undvik, mashallah, 90% av dem som är i moskén här, de är boende i Arlöv eller Burlöv kommun, kom gående till moskén, du får din belöning hos Allah subhanahu wa ta'ala, vartenda steg du tar, det tickar hasanat hos Allah, och det andra tar bort sayyat från dig, den ena säger profeten, en annan hadith, lyfter upp dig i grader i paradiset. Du kommer in i moskén, du läser Koran, du tar det försiktigt. Du ägnar allt detta för Allah subhanahu wa ta'ala. Och sen, du sitter här, du stör inte någon annan, du lyssnar på khutbah, du tar till dig vad du kan. Försök memorisera någonting. Ta med dig några meningar och påminn din familj, dina barn hemma om inte de är med. Din fru om inte hon är med. På det sättet så kan inshallah godheten spridas till många. Visa ingenting av din kroppsdel. Se till att lukta gott. Och inte bara i kroppen, även i munnen. Undvik vitlök. Undvik lök. Och det är de, mashallah, som tar 2-3 cig precis utanför moskén. Om ni går utanför moskén nu så kommer ni se. Det är många som har fimpat precis utanför. Undvik detta. Ja, ni undvik detta. Nu ska vi inte snacka om rökningen är haram. Det tar vi vid ett annat tillfälle. Undvik detta. Men gör inte det utanför moskén. Gör inte det när du kommer in till moskén. Det som skadar människorna, det som är jobbigt för människor här, det är även jobbigt för änglarna, mina dyrbara syskon. Så vi ber Allah subhanahu wa ta'ala att vägleda oss till det rätta. Hålla oss på den raka vägen och låta oss följa profeten Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, så att vi är vinnare i detta liv och i det nästkommande liv. Vi ber Allah subhanahu wa ta'ala att låta oss följa honom och lida honom, så att vi kan inshallah lyckas och möta honom och möta Ummu Salama som samlade profeten droppar, och möta Thauban som ändrade sig färg som vi snackade förra veckan om, och möta alla följeslagarna som har varit till stöd och till hjälp till profeten Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Allahumma ahdina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait. Allahumma asraf anna shara ma qadait, innaka subhanaka taqdi wa la yuqda alaik, innahu la ya'izu man adait wa la yazillu man walait, tabarakta rabbana wa ta'alait. Allahumma ahdina wa ahdibina, Allahumma ahdina wa ahdibina, Allahumma aj'alna hudatan mahdiyin, Allahumma aj'alna hudatan mahdiyin. اللهم إنا نسألك بكل اسم ولك سميت به نفسك أو علمت أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا وجلاء همنا وحزننا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تصلي وتسلم على خير البشر سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم. فاللهم صلي وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.